nollor klara. Startnummer 35 Amanda Karlsson, Nykyrka Ridklubb på Bosbro och Samuel 36 Vildfang håller sig beredd. Varsågod och rid. Redo ryttare för Nykyrka. Bra, Amanda! Det var jättebra för att försöka rockboll där han var på. Man har inte bara stil med våra älskar. Fyra fel, 62,3 och det gör också ett fel för överskriden maxtid och 5 fel totalt. Då är det dags för hemmaklubben Hageby Ridklubbs tredje ryttare, Malin Eriksson Vildfang. Och man har 2 nollor i nu.